Nattpasset för taxichauffören Petrus Wistedt slutade i skräck. Natten den 21 september plockade Petrus upp en passagerare utanför posthotellet i Göteborg som plötsligt tryckte en silverfärgad, till synes verklig, pistol mot Petrus huvud och hotade med att döda honom om han kontaktade polisen. Jag blev ju livrädd. Jag blev ju liksom mer eller mindre paralyserad av... Alltså jag blev så där apatisk, om man säger. Liksom jag bara gjorde som jag blev tillsagd. Till en början var stämningen god. Han var ju lite konstig, men vi hade ett trevligt samtal på vägen ut till Kartedalen. Men sen när han skulle betala så svängde alltihopa helt och hållet liksom. Petrus rånades på taxins kassa och kidnappades. Dessutom hotade gärningsmannen med att döda honom om han försökte kontakta polisen. Gärningsmannen körde runt i en timme innan polisen kunde stoppa honom. Nu har gärningsmannen, en man i 20-årsåldern, dömts vid Stockholms tingsrätt. Straffet blir 2,5 års fängelse. Du, Petrus, hur mår du idag? Jag mår faktiskt bra. Jag har faktiskt kunnat lägga det här bakom mig. Och det är fantastiskt skönt. Det är nästan otroligt att jag kör taxi obehindrat på nätterna och sådär.